Stor, fet och i överflöd. Så kunde man beskriva torsken i Östersjön förr. Men idag är det bara här, i Ålands hav, som torsken verkar må bra. I stora delar av Östersjön så ser det helt annorlunda ut. Där är inte torsken så här fet. Där är den istället liten, mager och nästan utfiskad. Idag råder det till och med fiskeförbud på torsk i Östersjön. Men trots förbud så verkar inte torsken återhämta sig. Nu har Yvette Heimbrand, forskare på SLU, kommit med sin doktorsavhandling. Och den kanske kan hjälpa oss att lösa gåtan om torsken. Varför växer den inte? Jag har utvecklat en ny metod som kan erbjuda en långsiktig lösning. Och det handlar om att undersöka fiskens hörselstenar som också kallas otoliter. Det är kalkstrukturer i fiskens huvud. Genom att undersöka otoliterna kan Yvette få reda på torskens ålder. Förr kunde man räkna årsringar i otoliterna, precis som på träd. Men de senaste åren har ringarna varit alltför otydliga på Östersjötorsken. Forskarna har därför inte vetat hur gammal fisken faktiskt är. Men nu har Yvette hittat ett alternativ som inte bara ger svar på torskens ålder, utan även hur snabbt eller långsamt torsken växer. Nu så har vi tittat på några spårämnen som reflekterar metabolism och ämnesomsättning. Och vi hade en hypotes att i miljöer med säsongsmässiga variationer att vi skulle kunna se även säsongsmässiga variationer i de här spårämnena. Och det gjorde vi i magnesium och i fosfor. Karin Lindberg är ekolog och professor på State University i New York. Hon har forskat på fisk i flera årtionden och är även Yvettes handledare. Karin tror att upptäckten är en viktig pusselbit för att förstå varför Östersjötorsken har blivit så mager. When you look at a fish, you just hold it in your hand. You can't really tell much about it. I mean, most of us can't anyway. But the ear stones and other body parts do record things, and if you understand some of that, the physiology of it, and so on, then it gives you insights. It's not the whole story, but it's some of the story. I studien undersöktes torskotoliter från 1927 fram till 2010. Karin och Yvette upptäckte att fisken varierade i storlek. Det fick dem att undra om det fanns ett samband mellan torskens storlek och mängden syre i Östersjön. Och svaret var glasklart. Ju mindre syre det fanns i havet, desto mindre var fisken. Nu kan vi i alla fall säga hur gammal torsken är och hur lite den växer. För att jämför man längd vid ålder nu under 2010-talet med de andra tidsperioderna så har det ju skett en otroligt dramatisk förändring. Enligt studien så är Östersjötorsken mindre än vad den har varit i åtminstone 100 år. Men är syrebrist verkligen den enda anledningen till att torsken är så liten? Eller kan det finnas någon annan förklaring? Det är svårt att säga, men det är förmodligen en kombination med överfiske och syrebrist, övergödning och klimatförändringen ökar temperaturen, vilket gör att varmt vatten kan hålla mindre syre än kallt vatten. Och det påskyndar ju och förvärrar syrebristen. Nu har vi ju stoppat torskfisket, låter återhämta sig och se vad som händer. Så att om vi kan vända miljöförhållandena i Östersjön och
på ett friskare hav så kanske torsken har en chans att återhämta sig mer. Men med klimatförändringarna så blir det försvårat. Jag har ju ingen egen enkel lösning på problemet. And the Baltic is a case where you've got a fairly simple, it's big, but it's still a fairly simple system, so it's fairly easy to unbalance it. Just i Ålands hav finns det mycket mer syre än i resten av Östersjön. Och här frodas ju faktiskt torsken. Men i andra delar av Östersjön så fortsätter syrebristen att breda ut sig. Däremot så tror forskare att Östersjön kan få en bättre syrehalt i framtiden så länge vi fortsätter att minska övergödningen. Men den effekten kan ta decennier. Och frågan är om torsken kan vänta så länge.